Jag börjar bli trött. Då. Jag bara dricker välling med en klunk över där. Mm. Jag lägger cola i hennes flaska. Det är bättre än ingenting. Ja, jag köper en isglass åt den. Alice, kom. Kom. Varför säger jag så? Kom hit. Kom, Alice. Kan du komma? Varför ska vi viska den saken? Mm. Att du ligger på hundens ben. Gå bort, Alice. Gå bort. Den andra boven. Sluta nu. Pappa hjälper dig. Det här får man nästan hälla bort vid disken. Det här. Mm. Ja, den andra är där inne i vårt hus. Vad hade de varit då? Har en skutta.
Nu är vi framme. Nu är vi framme. Nu är vi framme.